Så där, då ska vi ta och titta på funktionens värdemängd. Definitionsmängden större än 0, det betyder ju att det här värdet, exponenten här, är ett positivt värde. Jag har en förändringsfaktor som är större än 1 och det gör att funktionens värde hela tiden är växande. Och om funktionens värde är växande så får jag det minsta värdet när jag sätter in det minsta värdet i definitionsmängden här. Så sätter jag in en nolla här så får jag 1,2 upphöjt till 0 som är 1. Så då blir funktionens värde 5. Så svar här. Värdemängd. Det är då alla y-värden, alla funktionsvärden. Vi skriver y då som är större eller lika med 5 här. Sådär.